Ermittlung auf. Oh. Ja, Marlin! Ja. Los, Hilfe! Ermittlung auf! Alle zurück! Oskar ist hier. Oskar! Die Breue weh! Bra jobbat! Här är Oskar. Jobba ner! Fortsätt huvud! Retur! Upp på laget nu! Visa er! Våran mål! Positioner! Upp positioner. Med laget! Upp med laget! Nej, men snälla! Bra Tuva! Bra Tuva! Kappa loss nu Rasmus! Ida vän! Ida vän! Bra Emmy! Ja, pressa! Ida vän! In på mål tjejer! Positioner! Upp i lag! Var med på returen! Var med på returen! Var med på kontring om det är så. Åk Hanna! Jobba hem nu! Bra Hanna! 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 Bra!